Pero es arda. I hit a quest, but a whisper scream. Hur stänger man av så att skiten inte autobyter? Vapen. Vadå autobyter vapen? Mitt autobyter vapen. Vadå autobyter? Autobyter, så nu har jag inte shotgunen equipad. Oj, jag ser att du har shotgunen på. Ja, nu har jag bytt till den. Men jag hade det där geväret som du håller i händerna. Men har du equipat båda vapnen? Ja, men jag fick min... Ett av mina vapen blev auto-unequipat och byttes till ett rifle som jag precis plockade upp. Ja, det vet jag inte. Är det här questet? Nej, här borta. Yeah. You've been shepherded by the signs and now hear the whisper scream. The Thorn Lero is here. We must remain hidden, so you'll need to prove yourself. But an opportunity to earn respect and wealth awaits. But so does the swing of Death's scythe. Consider that before you proceed. There are coordinates attached to the message. I'll put the location on the map. Yeah.
Alltså måste stänga av auto switch vapen, alltså det här blir, jag blir tokig. You're gonna become famous.
Men tog du vägen? Jag är ju här. Okej. Okay. Jag försöker förstå hur jag ska stänga av auto-switcha vapen när jag plockar upp grejer. Men det, jag lyckas inte lista ut. Give me a fucking break, Debra. Hey, go ahead then. Near the terraformed drop at the northeast corner. Hellbugs are colonizing Diablo oil. We need to destroy those pheromone secretors so they'll never stop coming. Du måste lära dig de här sprinthoppen, Oskar. Aha. Du kommer ur sprint ibland, så du måste direkt efter att du håller framåt trycka in sprint igen innan du hoppar, så att du alltid gör ett snabbt hopp. Liksom. Du står här och siktar, som vanligt du har siktat på. Så måste du börja gå framåt och sen shift. Ja. När man är i strid, liksom, är du med? Kommer du upp här eller? Nej. Fuck it, vi springer upp. Var kommer man in då? Oh shit! Ser du någonstans? Har inte du quest in att dit? Find a new signal source. The Whisper Scream, säkert. Ja. Har inte du det in här? Eller? Jag pratar, men du hör inte vad jag säger. Va?
Jag hoppas att jag hörde ut det. Vad gör du? Ska jag komma hit nu? Jag hör inte det. Jag ser det. Hur är det? Fick du det där också, men jag tog den. The Thorn Lero is the beacon. We are that which keeps others from getting lost in the depths. And here you are, just one step away from entering our light and earning the wealth and respect you are after. The attached coordinates lead to the lighthouse down the road. I'll put the location on the map. Fick du ditt quest att uppdatera? Tell us the new coordinates. Det är fortfarande en ring här inne. Va? Ja, det är ett annat quest. Det är inget Diablo. Kör va. Kör va. För gilded weapons of mass destruction. Strange. Maybe this isn't the correct. You got my message, which means you have an ego implant. But I hope that's not all that makes you unique. I'm Ferrick. I run an underground blood circuit, the Thorn Lero. To rise through the ranks, you need to master the given challenges. If you do, you earn the respect and fortune that you're after. Nothing's free in this new world. You have to earn it. This belief is revolting to some, and that's why I have to keep the Thorn Lero so cryptic. If you accept, come find me. If you don't, then you're not what I thought you were. Sanyo Blade. It's only a bribe. Det står ju Cannot Master på allihopa. Man måste köpa den. Köpte du något av den? Nej, jag hade inte råd. Men jag kommer ihåg att jag fick ett pack. Jag undrar om jag varför jag inte öppnade ett orange pack. Sure. Let's inflict some pain. Bara det finns bara fyra olika svärd, eller tre olika svärd att köpa, är det så? Det verkar som det, här i alla fall.
Hur får man såna där reputation då för att köpa? Varför min damage meter? Man kan köpa mutor eller göra quest. Jag måste försöka komma på varför vissa vapen är kaffare fast de är bättre. Vadå kaffare men bättre? Orange är bäst. Ja, men av de vapnen jag har i väskan så har jag gröna vapen som är bättre än mina blåa vapen. Jag menar, min deadbolt level 34 är bättre än allting annat. Men den kan... som sagt, det här spelet är inte balanserat. Det är en av grejerna som folk säger är både en fördel och en nackdel. Ja, här uppe. Kolla. Nu börjar det lysa någonting här. Det är en sån där symbol som vi letar efter. Och sen hittar jag en hotkey för att mappa om också. Okej. Okay. Råkade gå in i min andra loadout. Typ, verkar det som. 25 poäng till. Det är det här vi ska köra. Här får du 25 poäng. Kommer in den här? Vadå? Nej. Här, du måste köra den här först. Jag måste köra den här. Har du kört den här? Earn silver or better, står det här. Jag kan bara köra den här. Eller vänta, vadå? The group member has entered matchmaking. If you join, you may lose your current mission card. Leaving will cause you to press control to view. Okay. The rest of the team is ready. Transporting now. Jag har ingen aning. Ställer oss i PvP-kö eller? Questet var ju gå in i arenan liksom. Va? Jag plockade inte ens upp questet. Det var ju den du tryckte på där skylten. Cast the arena hette questet. Då skulle man gå bort till dörren sen. The UK Lira was made up of the workers. Wow. Vad är det här? They labor to feed the ruling Lira, yet they go hungry. They've earned more. Show that you have too. And fight. Three, two, one. Cyborgs detected. Looks like we've got some incoming 99ers. Yo, dude. Nine, eight, seven, six,
is impressive, but I think you have even more to show the Thorn. Make your preparations. The new round begins shortly. Men alltså... Du kan inte bara sitta här, Zacke. Vad ska jag göra? Jag behöver hjälp. Så det är bara rullar. Varför kör du inte samma som jag? Tjockan. Det är ett hållbarn här, kör. Ja, okej. Det är så mycket nu. Dra in dem och skjutsa under tunneln. We're doing well, but don't let your confidence be your downfall. Ready your weapons. There's more to come.
detecting hellbugs heading in our direction. Knas. Jättemonster. Knas jättemonster. Last round, just to survive. We've got incoming. Gold. Tar man leave arena nu eller? Ja, eller try again, men jag har inte leave arena. Vad var det där liksom? Life on the new frontier.
The Thorn Lyro sees a lot of potential in you. Enter the arena to prove it's deserved. Ja, nu ska jag gå in här. Everyone has checked in. We're starting the operation. Aha, då. Fick inte du följa med in? Försöker jag. Hallå? Nej, vi är inte i grupp. Va? Nej, jag åkte in i en sån här själv. Det vill jag inte göra. Hur skapar jag? Good to go. Cyborgs detected. Looks like we've got some incoming 99ers. Another day, another art ball. Okej, vänta då. Invite till gruppen. I need a sidekick. Okay. Come on, I'm kidding. Let's do this. Okej, så. Nu, Earn Silver och Better in the Yoko Lira Arena. Och för övrigt så fick vi 25 såna där nu, så att nu har vi ju 50 tror jag. Nice. Och ett sånt där vapen kostar 250, eller? Ja. Nu fick inte jag följa med in. Vänta, jag har inte gått in här. Ja, det första kostar 250. Frågan är om man ska kötta på och samla på sig det fetaste direkt. Ja, vi hoppar in. Förmodligen, ja. Ställer oss i kö, eller? They're ready for us. We'll show them how it's done. Yeah, you probably need me. Ska vi ta en matpaus efter det här? Och sen köra tills vi får svärdet. Eller? The Yoko Lira is made up of the workers, those that make the machine run. They labor to feed the ruling Lira, yet they go hard. Att man inte får escapa här. Kan man? 3, 2, 1. Cyborgs detected. Looks like we've got some incoming 99ers. Men säkert. Mat efter det här, eller? Get ready.
2, 1. That was great, but prove to the throne that you can be even greater. Get ready. There's still more work to be done, Ark Hunter. I've detected hostiles in the area. Check your weapons and shield, Ark Hunter. This only gets harder. I'm detecting multiple seismic movements. Hellbugs incoming. Moving underground. Stay sharp. Thank you.
still more work to be done, Ark Hunter. I'm detecting hellbugs heading in our direction. On their way. Whether you survive or not, this is the last round. We've got incoming. More attackers incoming.
Another day, another on the phone. Ja, nu dök det upp en ny här. I need a sidekick. Come on, I'm kidding. I'm just the gun you were looking for. Äta först och sen gör den här, eller gör den här först och sen äta, tycker du? Varför hör jag inte dig? Jag kan inte säga så mycket. Varför säger du inte så mycket för det? Jag gör andra saker. Vad gör du för saker? Jag väljer vapen här. Det finns ju kombos mellan vapnen liksom. Jaha, nice. Det visste jag inte. Seventh Legion. Nu har jag en massa Seventh Legion-grejer på här. Okej. Healstim. Ja, vi fick väl till, eller hur? Ja, ska vi käka först eller ska vi göra den här först? Vänta. Jag sitter och röker en cig. Så jag funderar. Det är inte som att man kan andas där inne liksom. Inte direkt, nej. Jag skulle behöva lite mat i fingrarna, du vet. Jag har kalla fingrar. Ska vi käka först då? Ja, okej. Okay. Ge mig en 20 minuter då. Ska du också käka eller? Jag har ingen mat hemma. Ja, men spring och köp en pizza eller en kebabrulle då. Orkar du inte? Ja, jag funderar. Vad ska jag göra? Gör det. $750 kostar. Svärdet. Så om vi får 25 per sån här, hur många måste vi köra? 5 gånger 7 plus 2. Va? Hur många gånger måste vi köra? 5 gånger 7 plus 2. Vadå 5 gånger 7 plus 2? Vadå, 37 gånger? Vi måste köra en 30 gånger säkert.
750 delat på 25. Mm. Sju gånger. Hör, det är en jävla grind, så att jag måste äta om vi ska köra den 30 gånger liksom, förstår du? Och jag ska parkera om bilen kanske. Ja, parkera om bilen, fixa en kebabrulle, jag värmer på lite mat och sen kör vi den här 30 gånger och sen har vi varsitt svärd liksom. Yep. Jag är med på det. Be right back. Nice. Koka pasta istället. Vad sa du för någonting? Jag ska koka lite pasta istället. Och så ska jag gå och skjuta gubbar med oss. Okej då. Time to go.
Zacke, var du tvungen att köpa de här perksen mellan Cloak och Blur för att kunna köpa Blur? Ja. Så fort jag hade en nära Blur kunde jag köpa den. Men vad är... Jag fick upp en så här... Du vet som i så här, Dark Alliance och sådana här spel där man kör med handkontroll. Så brukar man ha en spellmeny som man så här, kan toggla upp snabbt och som drar ut för att equippa spel på olika platser. Förstår jag menar? Som att det är en rund cirkel. Så håller du in knappen, får du upp den cirkeln framför din skärm och så bara håller du åt sidan med analogen och så släpper du. Vänta, nu tar jag läste saker. Vi får se om det där. Du vet i hack and slash spel med kontroller och typ så här köpmenyer i skjutspel som man spelar med handkontroll, då finns det oftast en typ att man håller in right trigger så får man upp som en skärm på skärmen en bild så här där man har all massa prylar, olika så här, var som är typ en Secret World ability cirkel liksom. Så kan man bara styra åt det hållet man vill. Ja, så är det här. Så är det i det här spelet. Om du trycker på space. När du är inne i L-menyn. När jag är inne i vad? När jag är inne i vad, Oskar? Character. L. Om du trycker på L och sen på space. Jag gjorde det där medan jag var ute och sprang och lyckades ställa om min loadout på något sätt. Absolut. Men jag hittade inte den när jag inne springer. Jag vet inte heller hur jag gör med mus och tangentbord. Men jag vet hur jag gör med Xbox eller PlayStation-kontrollen. Vad gör du med PlayStation-kontrollen? Håller ner i start. Och då får du vad? Upp den där cirkelmenyn. Jo, jag vill inte ha upp cirkelmenyn. Jag vill ha upp loadouts. Jag fattar liksom inte hur jag ställde om det.
Jag hittar tutan. Jag hittar inte heller nu. Inte ens med kontrollen hittar jag den. Jag hade det igår. Thank you.
Det går det då?
I love going faster! Jo, telefonas. Har du käkat klart eller? Ja. Yeah. Okej, okay, jag har lite kvar att äta, vänta. Tja. Är du blind på ena ögat? Det här känns lite gay alltså. Vad heter det? Vad gör du? Det här första geväret jag fick här. Det har varit absolut effektiva hittills. Det är Counter-Strike AWP. Men inte bara att du har levlat upp det vapnet mest av. Kan det vara så, menar du? Men det vapnet har bara 38 ego-rating. Ja, men du levlar ju vapnen också. Nu ser man vilken level det är, liksom. Det har jag inte fattat. Mastered, står det. Ja, jag har maxlevlat det. Jag har mästrat det vapnet. Okej. Och så får jag plus 3 damage from above. Jag försöker hitta vart man... Jag kollar lite hemsidor vart man kan hitta en top hat. Du är blind på ena ögat. Eller vad är det där? Jo, det är det. Kolla min gaddning. Kolla gaddningen under ögat. Ja, du har inte game-tårarna. Det ser lite ut som The Game. Kane. The Game. Rappar han. Lite av. Vänta. Du trycker på L, Oskar. Ja. Så ovanför appearance har du en 1 och en 2.
Ja, precis. Knappkommando för dem. Det vill jag ha. Vart får man den där då? Det är sjukt, men om jag håller ovanför ditt huvud och sen siktar med min sniper, så siktar jag bredvid dig. Men håller jag den på typ den här lampan här, fågeln, Gunslinger. Låda var bomberna. Va? Du slänger fast moddar på saker. Jag vet inte. Ja, Saka. Ja? Earth Republic Camp, Mount Tam. Va? Jag hittade en hoodie. Yeah. Earth Republic Camp, Mount Tam. Finns det en vän? Hur snurrar man bara kameran? Det går inte. Jag får aldrig se mig själv framför. Jo, om du sitter i bilen. Let's get some wheels. Kolla på det här. Vad ska du göra? Aha. Hoppa över mig då. Free Willy style. Go Free Willy! Gör det. Jag satte en stolpe precis där i mitten. Men du får hoppa snett över mig ditåt. Inte ditåt. Framme året. Hoppa och sväng mot vänster. Alltså. Go, go, Power Ranger. Yeah. Du körde rakt igenom mig, Jay. Ja. Du kör då. Ja, kolla. Jag kollar headgears. Okej,
Earth Republic Camp, alltså. Vart ligger det då? Ah, kan du inte köra 35 sådana här? Ska du köra 30 sådana här? Ja. Okej, let's go. Går vi hämta luvan sen? Ja, blir perfekt. Everyone is good to go. Let's do this. Good to go. The soldiers of the Rezilir are sit outside of the traditional caste structure, but are still used as tools by the ruling class. Show that you wish to be a Thorn soldier, but one who will fight for the people, not against them. Three, two, one. Mutants inbound from the southeast. We cannot fail our species. Då blir vägen. Mutants coming in from the west. Jag släpper ut gas. Coming.
to do. Incoming. Du måste rädda mig. Vad fastnade du där för skit? Try again. Det är white på oss alltså. Okej, skärpning. Jag dör nu. Lay back. Mutants coming in from the west.